dagens video kommer jag att visa hur man målar de här naglarna som är inspirerade av Therese Lindgrens nya bok Ibland mår jag inte så bra. Så då sätter vi igång! Först målar jag på ett baslack på alla naglar och jag använder OPI Start och Finish. Och jag målar på det för att skydda alla naglarna så att de inte ska bli missfärgade och för att få designen att hålla längre. Sen kommer jag ta OPI Not So Bora Bora in Pink och måla min pekfingernagel och min långfingernagel i två lager av den färgen. Och jag målar två lager för att få det att täcka ordentligt, men om man har en rosa färg som täcker på första så räcker det med bara ett lager. Sen kommer jag att använda en stämpelmatta för att göra en dekal, men om man inte har det så kan man använda en plastficka som man brukar lägga papper i, eller en sån här plastbag som man typ sätter smörgåsar i och sånt. Men stämpelmattan som jag använder är från Born Pretty Store. Och sen så kommer jag också att använda ett genomskinligt nagellack, och då använder jag ett som är från H&M och heter All Clear. Så för att göra själva dekalen så börjar jag med att måla en av rutorna som finns på mattan med genomskinligt nagellack. Och rutorna är bara där för att man ska se var man har nagellacket sen när det har torkat, eftersom att det är genomskinligt. Och sen kommer jag att använda svart akrylfärg för att måla bokstäverna. Men om man inte har det går det precis lika bra att använda nagellack. Jag tycker bara att det är lite lättare att måla små små detaljer med svart akrylfärg. Och sen så tar jag bara en supersmal pensel och börjar skriva texten. Och samtidigt som jag skriver så tittar jag på boken så att jag ska få stilen på texten rätt. Och den här penseln som jag använder har jag faktiskt klippt till själv av en gammal vattenfärgspensel. Så det kan man göra om man inte har vanliga nail art-penslar. Så sen är det helt enkelt bara att fortsätta skriva ända tills man har skrivit hela titeln. När man är nöjd med det som man har skrivit så är det bara att pilla loss dekalen från mattan eller från sin plastficka eller vad man nu har använt. Då använder jag en sån här träpinne som är platt på ena sidan för att det ska vara lättare att få bort den. Och sen så klipper jag isär alla ord för att jag vill kunna bestämma själv var de ska vara på naglarna. Men om man vill så kan man också skriva dem i rätt ordning direkt och bara sätta på hela på en gång. Men jag kände att det var lättare att klippa dem i lite mindre bitar, för då är det lättare att få dem på den platsen man vill ha dem. För att sätta fast orden på naglarna så börjar man med att sätta ett genomskinligt nagellack där man vill ha dem. Och jag kommer att sätta det på efterhand. För att innan det har hunnit torka så plockar man upp sitt ord och trycker fast det i nagellacket medan det är blött. Och jag använder en så här träpinne som jag har blött lite, för då fastnar orden på pinnen och kommer med upp. Och sen så är det bara att fortsätta så efterhand. Och det är viktigt att man gör det efterhand så att inte nagellacket hinner torka emellan. För att om det hinner torka så får man inte fast sina ord. Och det gör ingenting om de inte passar helt perfekt på nageln, för att man kan ta bort det som hamnar utanför sen med nagellacksremover. Och sen är det bara att fortsätta att sätta fast alla ord där man vill ha dem på nageln ända tills man har satt fast alla ord. Sen är det bara att avsluta med överlack, och då använder jag samma som jag använde som underlack för att det är också ett överlack. Så då är det bara att måla på det på naglarna så att man får dem jämna och håller längre. Och det är också viktigt för att då får man det att jämnas ut verkligen så att man inte riktigt ser alla kanter lika mycket. Och jag missade tyvärr att filma när jag tvättade bort det som kom på sidorna. Man kan använda en pensel eller en tops med nagellacksremover på och dra det längs med kanterna. Och sen till de andra naglarna så kommer jag att måla prickiga. Och då använder jag först ett svart lagerlack som bas, och mitt är från China Glaze och heter Liquid Leather. Så sen målar jag ett lager med det svarta nagellacket, och det kan hända att man måste måla två om man använder ett annat som inte täcker på första. Men sen är det viktigt att man låter det torka ordentligt innan man går vidare till att göra prickarna. Och för att göra prickarna så använder jag ett nagellack från Naturelle som heter Two Way Art Pen. Och det behöver inte vara en sån här nail art penna, för jag använder inte ens den pennan, utan det kan vara ett vanligt vitt nagellack bara. Och då använder jag ett prickverktyg för att göra prickarna, och jag börjar med att göra en rad i mitten, och man får göra så många prickar som man får plats och i den storleken man vill ha. Och om man inte har ett prickverktyg kan man använda en knappnål eller tandpetare istället. Och efter jag har gjort raden i mitten så gör jag två rader på sidorna och då gör jag prickarna i mellanrummen på den mittersta raden. Och sen är det också här bara att avsluta med överlack, och då använder jag samma överlack som förut. Och det är väldigt viktigt att man låter prickarna torka ordentligt, för annars är det stor risk att de råkar dras ut och då blir det inte så snyggt. Så här målar man alltså de här naglarna som är inspirerade av Therese Lindgrens bok Ibland mår jag inte så bra.
Så jag hoppas att du tyckte om den här videon. Hej då!